Ja, men kort bara, vad säger man om det här? Tuff luft först tycker jag. Tycker vi spelade bra fram tills de gjorde 2-1. Sen tappade vi lite hållning och matchen försvann för oss. Och lite olycklig själv där också på ena målet. Ja, det är sånt som händer ibland. Det bara skakar av sig. Givetvis väldigt, väldigt snåpligt. Men tyvärr så spelar jag tillräckligt länge nu att det händer ibland det också. Som tur är så har jag varit på andra sidan fler gånger än den här sidan. Så att det är bara att försöka skaka av sig det och köra vidare. Jag vet inte om du noterade det, men det var assist nummer 200 för Dahlin här ikväll. Ja, det är kul fan. Han är bra givetvis. Så att det är roligt att det går bra fan. Tyvärr så kom det fel tillfälle för en annan, men så är det ibland. Så det var hoppas att han fortsätter tugga på. Skönt med match imorgon då. Bara glömma det här och ladda om. Ja, det är ju det bästa med det hela tror jag. Förhoppningsvis så kan vi skärpa till oss inför morgondagen och lära oss av våra misstag. Det gick bra där förresten med smällen också. Du spelar ju vidare såklart. Ja, det var ingen fara. Det var mer reaktion. Bara en träffade på haken. Så inte meningen. Jag trillade egentligen bara. Jag visste inte vad som hände. Så är det ibland.